Ja, när jag hälsar. Hej! Hej! Och så gärna så här, lite för mycket och lite för länge. Du så bara klingar. Så här jobbar jag, som en liten apunge. Vad säger vi om det där? Nej, men det är ju till det. Vi känner varandra, så det funkar. Men hade du gjort samma... Kan inte du göra samma sak? Kan inte du bara göra det? Det blir så konstigt. Gud, vad roligt. Och så upp med benet lite. Ja, det blir jättemärkligt. Så det är skillnad. Man måste känna in läget. Ja. Ja, det är roligt. Så kan man hälsa. Men frågan är om det är rätt eller fel. Vi ska prata om olika typer av hälsningar med andra ord. Trevligt. Tja. Strax tillbaka. Ja.